Så i det har Momi lovet henne att komma om via santen och leta till Kjelljon och Gokko. Momi! Solen ryser ur kavet och här ständer Klara. Åh nej, gaven morran hej äta. Pappa, mamma, pappa? Vad vill du, Mummi? Du tog sig om en som klar och säger att morran skulle ta henne? Ja, nu... Jag sitter och skriver en sjönlag. En sjönlag? Ja, så jag skriver ett av hörvna battene. Jag vill ha to att skriva något en sjönlag. Åttan till Löjve Däpers fackra Klara. Navnet är kanske inte halvt gott hos i ett la... Får så vi Rosalund? Ja, kanske. Så flott. Hvordan ganger? Jag finner bara jota kjöljor. Oj, en trätt. Finner du inte akkur kött nu, Momi? Jag röjner lejt om ärostarna. Ja, men hette det bästa stället. Jag röjner lika väl. Oj, så många böcker. Oj. Vad är du här? Har du inte gått i själ? Nej. Vad är du så grejer där fram? Jag ætlar bara vita vad det var. Det var kjølsamt, ha? Jag har inte öjt, ja, Momi. Det ser den inte penare ut. Ja, jag har väl vaskarna. Men det är ju en gammal lampa som är äventyr någon. Nu kommer du inte alltid vid en äventyr någon. Det är bara en pura vanlig lampa. Du vet inte vad händer om du knutsar henne. Ätlar du att göra det? Ja. Att vi andande lampan, det är bara en söva. Och när det flännar för att jag vill röjna då. Vet du väl, är du inte i eisen, men det enaste som hände var att det var grönare om fingrarna. Ja, då är du gjort inte rätt. Dranger du inte. Kanske ska man se också ösne. Lappe ante hör med käre ante kom fram. Ja, det var helt rätt. Du skulle ganska helt sagt att se som ett la... Ja, vad ska ni göra? Knutcha mig då. Hej. Vad vill du väl kvinna? Du böjer och är aktiv. Kom så väl ur dessa lamporna? Ja. Så är du väl lampeanten? Ja. Men så lösa lampan inte ut i båtene. Om du verkligen vill ha det kan det saktas predekt vad är lappjanden. Mynten är kanske för att du var onkor. Är det enaste sanne lappjanden. Jo så. Vill det säga att du kan uppfylla ett och kvarst inte? Så henne jag inte så tär. Men det var jag som klarade honom upp. Det var onkan tutning. Hända unga damen vad han i kattla jag med. Vad ska vi nu göra? Du kan röjna bian om okkur som du alltid är yngstarsnorskade idag. Boja nu. Ett pärlehalsband. Är lustig och aktiv. Hej, boja nu. Han gav mig inte stund att huxa om vad det inte mer allermest. Du kan alltid djävna hållskjutna atrum du är så damerna. Men damer med så kan du släppa knutja lappen nästa vecka och inte tär okkurst. Fint. Vis mig så vad det är värt att knutja gärna. Du ska knutja här med en späkeliga. Okej. Jag halte det säger stå fram. Tal jag helt fri än kom fram halte jag.
kommer han. Så väl fagra sprunt. Fantastiskt. Hette akkurat har jag vi yngst mer. Tack för det, Ante. Ontja tacka fyrir fröken. Skal du nå inn til lamporna? Ja. Det var godt. Du så kan jeg løyva der ut neste fyr. Nå er jeg at innstemmer akkurst. Rolig luttle mun. Om det er utførligt å krype ur og i lampene, så kan jeg også bare innsette nå beina veien. Jeg kan tyvärr bara uppfylla inte ta ropa över om. Fui. Ta. Det gånger inte kortene. Fui ikke? Helt einfalt att tog att jag kan uppfylla mer än ett inch om vikna i nöjsta kvila mig om mittlen. Nøyst og ta, men det man eisne var strevet at oppfylle innskje følge i heilun. Ha, heldur du ikke at jeg er en sterkere ande? Jeg kan gjøre alt mulig størslige. Hva til dømes? Det er mot landamal. Mommy vill säga inte om lappen, la. Nei, så var det. Vad är navnet att tuja? Rosa och tulipan klingar lika väl. Nej, det gör inte väl att det är nej, det gör det inte. Jöss, som det är tro på det inte. Halka latin som det är gott att inte säga det men allt. Jag aldrig finns fri visste till att jag kunde färra ut om notterna. Här har tratt suttjika folk huxar och vad är hänt. Nu ska vi suttjika mumitröd luttliga huxar om. Forsmåttenar hette rävligt. Nu skiljer bättre kvian är så däper i halvt omskriv hette lujte synder. Hetta må öll för bröjtast och hetta och i grunden måtte hela måle vitte omskrivas halka allatin. Hverjum lujist detta? Hverjum gjørst detta? Du varst ikke om detta? Ja, Onker jo løsere rett i sjøvnlagen, Jammer. hvor har vi gjort det? Det er just det jeg regner jeg finner ut av. Det er mer en gata, det er. Det skulle ikke være to, Mumi. Nei, hvor skulle du gjørst det? Nå, dette er skammelig. Jeg halte i øysene, han er ikke lite nesadjarvur hvor han så enn er. Ja, det er visst. Men det er ikke det ringkaste. Han har brøtt just i tøymestøven som jeg visste ikke var Leo. Men at det visst, han kan ikke ha gjort det bedre. Ja, men jeg må si at det er satt at si etnast hon er bedre enn noen jeg. Så skulle du bare bli glad, hvor heldte du ikke? Ja. Nei, det var godt jeg ikke er det. Jeg skriver sjálfur vi onkar hjelp så løs det her. Jo, att det bara helt fitt om där damer sover i fjäset. Ja, men det går så en gåva jag finner. Alvara, helt du att jag kan släppa röjnarna? Självande. Det klär oss inte här så väl. Det ber kanske ända till att lära sig damer slut. Jag kan bara be om ett pejleband till tog ösnen, lilla moj. Han må vara överens ryker här sin djävaren. Ja, men jeg visste ikke om at jeg har løjt om alt hus og minst 5 fædre, og jeg finner det andre steder. Det er rævligt, ja. Synes det fra Philip Jank. Han tar tjov skulle kjøtt penger. God dag, herre politimestare. God dag. Skundetiden nu politimasteren, annars vil jeg sin rævlig tjåren, alt sin penger, hadde borster helst ikke mange dalen og langer.
Rolig, fru Filifjonk. För Berger, hever onkel ståle fra der? Alt bast så hever tidsi mot dyra perleband vi tjej og fors perlon. Ta lujtjast og i grunden i her som perlebanden og to hever her. Boja nu. Det känns vatten. Släpp mig med der stue! Alle timer så er handtakerne mot der tjånen og hever halsebandet kjem her. For hensi. Ja, så til det. Slaje tjåen er ofta når alla ringast opp. Hetta halseband jeg i snorska til dam. Nu har vi ikke hørt så gærne, så du lujer øysene til en tjauer. Andre skal komme her og si at det er tjauer. Si meg, eier du hette halsbandet Sjálvandi, til en gav jeg finnje. fra akvarium? Til et landarmal til Momi og mer. Et landarmal. Lørst ikke etter her som terråten i var i paste. Jeg har ilt ved at sikva bøttene likva kæra frua. I teimen omstøven teg komme ur. Har i mye støv. Ja, men luttla mui. To og tunne omstøver til en harspa. Stekka nu, og spyrir du meg. Stekka nu. Alle bare embedsmenn i arbeidet. Nu har vi ham. Ja, ikke vet jeg, men gaven hever han gåar. Lurt til dømes etter hesson. Så i solen ryser og her stendur klara. Hatta halt ikke vært så framskærande. Ja, det var det jeg selv vil skriva. Orsaka. Ja, men det kom til å gjøre nekka så løys. Kvist hver gaislar jøknum klukkan her, nu planar i Estre og Julia i solen. Røys vekra sol og køving kalda mana. Og nu i styrter og bløyker av arme. Hva solaris? Han er øysene brøkt navnet. Julia er kanskje mer romantisk. Ja, og en av æra stedene hei skriva nekka så løys halvtid. Og hvert er navnet av tuja, rosa og tulipan klinga lykka vel. Men så løys malbyr okkar aukjent iskjerse. Til vi nevna rosa hei enga eins vel vi ørum navnet. Og Romeo, om han ei at Romeo var korsni eins fullkommen om han ikkje bær ta navnet. Hvert sier tid så dette ikke godt? Hatta jo som en evnalig høvendur. Det må man säga. Ja, han brukar kanskje i sånne år, men annars skriver han avbera vel. Du kan spær be han halda fram og skriva. Ja, det har man ikke være nøyut. Men jeg husker om når han i grunden har gjørst alle brøytingene. Det må ha vært i natt, men jeg la flott og vel og svev min gode sång. Det må være eneste tøyen til å ikke skriva, eller gosse? Jo, men jeg har hørt om folk og ganger rundt i husen og nattar tøy, uten at det selv grunner det. Mener du det som ganger svølne? Jeg halte i øysen du vart avvanlige mauer da du vakna i morgon. Være? Ja, jeg var i grunden ikke med enn vant. Mener du at du selv vil gjøre seg brøytingene i sjånleitsen i svøvne? Jeg så senaste dagen har vi satt å si haft nekva trobeleikere av avvisen person i leitjen, og det har vi sannelig ikke vært latt å slippe vujer ved skrivingene. Men mummi pappa... Men av til viskan hever ei seg arbeid ved trobeleikene, og hon hever finnst med færre ur songen i natt, skunda meg til skrivebordet, teka pennen og leta sannan skallskap fløyma ur meg. Yippie! Frolic, Stinky! Nu får jeg alt som jeg vil. Stekka, så det sier du skal stekka. Hundans! Hvor sier man for hvis det er så kjøtt? Jeg vil lytte på hva vil du færre sted? Her sjolver! Jeg har ikke tog at fattla nu politimesteren i hølen og mammer! Stekka, lytla moi, politimeister, du skal akta med. Så er ikke mer an retter? Nei, men jeg vet vel hvor du renner, for jeg vet jo på at du stålgjata som du hever i håndene. Det rekker ikke til, at du ikke tog en lampa. Nei, men åker eirene, og du skal ikke stjæla fra føtter meg. Hei, stekka tjøen og tøtjala for søren! Gjør meg så lampene! Hadde lyst akkurat lampene som jeg fann. Det er en tekstink til steien!
Åh, lampan! Skunda der må vi stikke ut ikke gamla lampena! Ikke slippe bort til henne. Hun hatteslig hans av hånden. Har du ikke hva du sier? Sier hun ganta lappa? Kom, Momrikor. Ja. Hun er lige master, vi er gammel ut av Lutleboy! Kom, henta meg stykke, så skal jeg hjelpe deg. Jeg sier, kom, henta veien. Han åkra lampa. Pass du er det! Jeg vil ha henne ikke på i! Jeg vil treffe henne! Jeg er som femmerlag. Kom igjen, Rydde! That's nice! Hei, du måste vara lampianten! Hva bojer herre munn? Sier herre? Nu är det Harry Ansara och då ger han som Ebian. Det kan färdig, helst bara slukt hänt i sövon. Ja, men heter han inte skräcksöva to. Jag har det själv att ta snart ska det den inte ser ett perlehållsband från honom. Nu för jag klarna. Jag självande får det en halsbande. Låt mig nu så Jack. Vad är mest av Atlon? Vet du hva stinker? Altså, lampeanden kan bare oppfylle ett inch om vikene. Tura inte bara lumpa med! Säg mig herre Ante, kvär stjälst du halsbandet? Stjolta? Ja, kvär fäckst du händer av dig? Herrenant. Och i husen av fru Filifjan? Känner jag inte. Vill det säga att du stjölst halsbandet? Det var nek omöka läsare. Jag har alltid inte mer lite som kan leta alla horar världen upp. Jo, Ante, kan jeg spørre deg om ett? Jag har alltid inte stuttlat att få en säckfotland av gottle. Det var ikke to i brøttet til som mummipapi har skriva, ha? Näkrar apöte var nejor. Så vanligt var det nog helt inte. Häromfrant vid de fejen Joppe som unga mannen som grämde sig att du hejs nek struja var skrivande sjönleggen. Mumi? Det är självan trycker en inbrott. Men hinvägen var inte glömma min yrste stadtlöjka. Jeg helt meg bare kjenne at det ikke var nøgt ved leitjen, mamma og pappa, og jeg ville så fein at det skulle etnast til der, skyle du ikke til, men jeg er ikke vant at han får å brøyta alt. Hei, jeg tar ikke lykkelin! Men vet du hva? Jeg halte ikke at han selv har funnet på det som han skriver i. Ångsvagna helt i at det var mer så kjent. Ja, pura bøy. Ja, han har stålet alt ur en øren leitje. Frias man være at du gjørst alt matter. Nej, nu har vi inte vita så gale. Nå, synder hever man Lise. Kan ni färra nu? Nej, stäcka! Jag var bara inte vid nästa vecka på ena vägen! Tyvärr, herre mun, det gånger inte. Vi såg i nästa vecka, farväl. Här ser switcharen! Tid hittas ikke mer en vike, og heldur ikke mer måned. Tu eier ikke så lampene, gamle min, og jeg vet vel at du atler ikke til en lite som kan lede alle horar opp. Halt att inte kunna kräkva så lamporna för mer så för det skojv. Jag ska finna en akvärdig som kräkvarna skalle. Tu Mumi. I alltid tinne, och så hattes lite här var så lamporna här. Ja, rett over to, mamma og pappa. Kväll tu vi skulle görs vid lamporna, Momrikor. Nu är vi kan färdigt. Hej, jag kommer an! Nå, Momrikor, skulle vi få til verska? Ja, hva kan ni gjøre for det kun hese fer? Kan du få gantakallen å komme her? Det man ni kunna om det tidigare instje. Hvor vil ta gantakallen her, mamma? Jeg husker som så at tryggast av stedet jeg gøy med lampene være nær i ære gongostjøtene, og at han eneste jeg kjenner som kan beina han så lengt bort til gantakalleren. Han var ikke så latter å finne, men han lover jeg kommer kjøtt. Fint. Så vant jeg vi suttjast atter om en av viko. Bye bye.
Lange vær, men at enda jotta i gandakalleren at senda lappen opp på øyne utkjenta gongostjøten, og det var i grunden bare godt, då det må være tjejen et alltid å få øll sunn innskje oppfyllt. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Moni. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Moni. Vi sia farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi har då i det og Moni. Nu dæver lien kjøtt natten nær tja Moni. At sova og færa i dalen og her tja Moni. Tui natten best til at sova oi, men dreiman tar hava omgant oi frøy tja Moni. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Moni. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Moni. Vi sia farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi har då